Ja, Johanna Larsson, Gislaved. Nu är eran resa den här säsongen slut. Hur känns det? Just nu känns det tungt och tråkigt och ja, lite allt möjligt. Vi är väl stolta över att ha tagit oss till semifinal för det första, men så som vi presterade de två första matcherna, så det var inte vi. Och det var tråkigt att vi inte kunde stå upp bättre. Ja, den här matchen har ni ju stått upp mycket bättre, samtidigt som hemmalaget var lite ofokuserat till en början. Men samtidigt så spelar ni ett väldigt bra spel då. Ja, jag tycker vi spelade i första set, spelade vi väldigt inspirerat och med mycket energi. Och det var synd också att vi inte kunde hålla det hela matchen. Men så Katrineholm är otroligt duktiga och tar inte de guldet i år, så vet jag inte vad som, då händer det något konstigt. Men ja... Det är tråkigt att åka ut mot dem ändå. Men. Ni har ju trots allt överraskat och slagit ett antal riktigt duktiga lag under den här säsongen. Absolut. Det är det som är lite, vi har haft väldigt höga toppar, men vi har haft lite för låga dalar också. Nu har vi haft otur på slutet, mycket sjukdomar och skit, men det har alla lag till och från. Så det kan man inte skylla på. Men vi får ta med oss att vi vände 2-0 underläge mot Hylte och slog ut dem. Det lever vi ju ganska länge på det också. Ja, det måste ju vara en jättebra känsla. Vad tycker du om din egen insats den här matchen då? Ja, den här matchen var väl helt okej. Bra serv och så. Och en del stopplock och sådär, men annars finns det lite mer att önska. Vad är din styrka på plan? Att jag är drivande, tror jag. Och ganska, jag har ju spelat ganska länge, så jag har lite rutin sådär. Hur många år har du spelat? Oj, ska vi räkna på det? 12 kanske? Nej, mer. Jag vet inte, 15 tror jag. Ja, det är några år i alla fall. Nu är det väl bara att ladda om för en ny säsong igen, eller hur? Oklart, inget klart vad som händer nästa säsong. Det kommer vara jobbig bussresa hem nu. Mycket känslor och så. Vi får se vad som händer nästa säsong. Ja, jag hoppas ju att vi får se dig här i Duveholmshallen nästa år igen. Tack så mycket. Och givetvis Gislaved också. Hoppas det går bra på hemresan nu. Tack, lycka till.